Då är vi här med Maja Nilsson, spelare i RIG, tidigare spelare i Dalen. Dalen som moderklubb, va? Ja. Ja. Första matchen i Scandic Cup nu på onsdag blir just mot Dalen. Hur känns det? Det känns jättespännande att få möta sitt gamla lag. Vi mötte dem i förra året också, så att jag är inte lika nervös som jag var första matchen här förra året. Men det ska bli jätteroligt och jättespännande att få möta dem nu första matchen på onsdag. För några veckor sedan var ni i Prag. Så hur gick det där nere? Vi får in nya spelare varje år och nu har 99 kommit med in. Jag tycker att vi hade väldigt bra spel och jag tycker att de har kommit in väldigt bra i laget. Vi känns som ett starkt lag tillsammans. Mm. Som sagt, IBF Dalen på onsdag. Vad är det för detaljer i spelet ni har jobbat med nu här i slutet? Detaljerna i slutet har vi jobbat med försvarsspel, att få ihop försvarsspelet. Och nu jobbar vi med kontringar och ja, spelet framåt. Ja. Vilka mer har ni i gruppen förutom Dalen? Har du koll på det? Alltså jag har inte riktigt koll på gruppen tyvärr. Nej, det är väl Dalen, Övik. Dalen, Skellefteå tror jag ni har och... Inte Övik. Motviken. Ja, lite så kort. Som sagt, anfallsspelet är något speciellt med riget i övrigt i år. Det ryktas som man-man-spel, stämmer det? Man-man stämmer bra, men mer detaljer bättre inte. Nej, okej. Okay. Då blir det spännande. Då får man gå nu och se riget här nu under Scandic Cup. Får man se lite grann av årets uppsättning av riget. Precis. Bra, önskar vi lycka till. Tack.